Så. Vad bra, då ska vi se här. Jag ska bara kopiera en länk. Så. Sådär okej, nu ska vi se här. Vi får väl se om folk kommer in här. Vad bra. Ja, det var. Jag vet inte vad som hände, men det blev lite problem i alla fall. Nåväl. Det blev problem med den andra streamen. Jag hade ställt in något på ett felaktigt sätt. Ja, men nu så ska jag introducera romanen. Och vänta ett tag. Jag ska gå in på, vad heter det? Bloggen här också och ändra så att allting skulle funka på ett bra sätt. Så att det inte blir problem. Där någonting. Sådär. Vad bra, men då så. Ja, hej. Som sagt, romanläsning är själva temat för den här streamen. Och vi ska gå in på den boken. Först så ska jag ta lite allmänt om romanläsning. Och sen så ska jag berätta lite om Saknad, den boken som ni ska läsa. Nåväl, när man läser en roman så är det ju viktigt att tänka på lite olika saker. En stor bok, mycket text. Och det finns ju ord och delar som många svåra ord. Mycket som man kanske. Ibland så kan man känna sig hindrad, stoppad ifrån att förstå för att det är så mycket ny information i en bok. Men då gäller det att liksom titta på det här med lässtrategier. Så min första grej som jag ska gå igenom är lässtrategier. Och sen kommer jag gå igenom hur man planerar läsningen. Och därefter så ska vi se hur man kan hålla koll hur man för bokföring så att säga över innehållet i boken. Och så till sist så kommer jag att säga lite om det här att prata med kamrater om innehållet i böcker. Okej, men vi börjar med det här med strategier. En strategi. Hur man gör när man gör någonting. Hur man gör när man vad heter det, läsa en text. Och i det här fallet så har vi ju. I det här fallet så har vi en roman. Ni har väl, jag vet inte om ni läste romaner i delkurs 3. Det är möjligt att ni gjorde. Men i alla fall det här är en längre roman. Det är en
text och det gäller att det ska bli en upplevelse som är liksom inte för jobbig. Så då måste man ha en strategi. Man tänker sig att texter består av olika delar, olika typer av innehåll. Det kan vara händelser, det kan vara bakgrundsbeskrivningar, det kan vara de berättar om historia eller sidospår. Det finns sånt som är mer viktigt, det finns sånt som är mindre viktigt. Det finns kanske huvudpersoner som är viktiga för handlingen, biroller, bikaraktärer som har en viss betydelse men inte lika viktiga som huvudrollsinnehavarna. Så, det finns ju två stycken stora liksom, kategorier av strategier. Antingen så kan man läsa en text väldigt nära, man liksom är väldigt noga med att man förstår varenda mening. Man måste förstå varje mening, gärna varje ord i en text. Då pratar man om närläsning. Och det kanske är viktigt om man har en kort text med mycket information, faktatext. Eller de texterna som man jobbar med när man läser ett språk först. De texterna kanske i grundhjulet eller texter som ni har jobbat med om ni läste på SFI. Då går man igenom varje mening. Men när man läser en roman så kan man inte göra på samma sätt. Så att ja, jag ser att ni har läst romaner redan. Så att det blir lite grann kanske repetition, men det kan vara bra att höra informationen en gång till. Så att istället för närläsning så måste man se till en översiktlig läsning. Det gäller att inte fastna på varje ord. Man kanske måste läsa många sidor varje dag och då går det liksom inte att stanna efter varje mening och liksom kolla upp varje ord, vad det är på hemspråket och så vidare. Utan man måste se, okej, vad har vi för personer? Vad har vi för händelser? Och vilka platser är de på? Så att genom att bara hålla koll på några saker så kanske man fokuserar på de viktiga händelserna. Sen om man kan, om man ser att nu beskriver de någonting. De beskriver en människas ansikte, huden, håret, kläderna. Eller de beskriver ett hus. De beskriver hur väggarna ser ut, hur fönstren ser ut. Det är ju ganska detaljerade beskrivningar. Många romaner innehåller ju många beskrivningar som inte i sig är avgörande för att förstå boken. Så att då kanske man kan bara ögna igenom. Okej, jag förstår att det handlar om hur en människa ser ut. Jag vet inte vad varje ord är. Jag vet bara att det här stycket, det handlar om den här personen som ser ut så här. Och så kanske i nästa stycke händer det någonting. Så det gäller att försöka läsa översiktligt, kanske försöka läsa utan att ha tillgång till ordbok, utan att ha tillgång till mobil just när man läser första gången. Ibland så kanske det är så att man måste läsa en sida eller ett stycke 2 gånger innan liksom, man förstår det. Så det här med strategier är viktigt. Och sen också att planera läsningen. Som det ser ut nu så har ni ju 4 veckor på er att läsa boken. Och boken är, hur många sidor? 272 sidor, så det är nästan 300 sidor. Så att det blir, vad blir det, så här 80, 70 till 80 sidor i veckan. Det är många sidor liksom.
Så att man får väl räkna med kanske så här, om man inte vill läsa varendaste dag i hela veckan, att man planerar in 20 sidor per dag, någonting. Man planerar in tid, man planerar in ungefär hur mycket, så kopplar man det till de här seminarierna som vi ska ha. Och det kan vara bra att man gör en kalenderplan, att man kan använda sin mobilkalender med påminnelser. Glöm inte att läsa emellan sidan 87 till och med sidan 99 idag eller något sånt där. Att man har en plan i en kalender. Det kan faktiskt vara bra. Så. Att planera läsningen innan man sätter igång kan vara ett bra sätt. Och det är ju ganska intensivt. Ni måste tänka på att ni är inne i en ganska intensiv period i studierna. Det kanske är lite lättare den delen av kursen då ni bara, det är lite, det är dumt att säga, men då ni har grundhjulet, då är det kanske inte lika många sidor. Men nu när ni läser roman så är det ett lite annorlunda sätt att jobba. Och när ni läser, när ni har läst 20 sidor en dag, för att det inte ska falla ifrån minnet, så kan man ju hålla koll på innehållet genom att skriva en liten sammanfattning. Ja, det var huvudpersonen Sibylla. Hon gick dit och dit. Och det här hände den här tiden. Och det hände på den här platsen. Och det hände med de här personerna. Så att när man... Det kan vara faktiskt bra att ha ett skrivblock. Där man kanske skriver ett stycke eller en sida per dag man har läst. Så att man håller koll på, okej, vilka personer var det? Ja, det var den här Sibylla, det var Micke och det var den här Jörgen och så vidare. Vad hände? Jo, hon gick till den här restaurangen och så var det när hon var liten och det här var när hon var stor, när hon var vuxen. Vilken tid i livet är det i huvudpersonens liv? Så att man skriver en liten anteckning för varje dag så är det ett bra sätt att hålla koll på vad som händer. Och det sista då, prata med kamrater. Jag vet inte om ni har träffat så mycket i riktiga livet. Nu har ju många av er läst en stor del av kursen på distans. Men om ni kan och om ni vill så är det faktiskt en fördel att ha kontakt med de andra som läser boken samtidigt. Och prata om frågorna, prata om kapitlen. Så att bilda gärna grupper, ni kan använda olika sociala medier, det kan vara så här Snapchat och Facebook. Alltså det är förslag. Skulle kunna underlätta. Ja. Det var lite allmänt om romanläsning. De här punkterna. Då ska vi se här. Hushang. Jag ser att du har ställt en fråga. Om jag ska ge några frågor till boken. Ja, absolut. Jag har ett dokument här. Det var datum. Det handlade om prov som man ska göra. Alltså, jag har ett gammalt dokument i den här texten. Men det stod information om hur vi hade jobbat med den när vi hade i klassrummet. Så jag ska bara redigera, ändra lite i det dokumentet. Sen lägger jag ut det under innehåll. Och som sagt, det är ju 8 delar. Del 1. Jag kanske ska berätta lite om de 8, eller om själva boken då. Saknad. Det är en thriller. Det har hänt någonting hemskt. Det händer hemska saker. Ett mysterium.
ett brott har hänt, så att man måste reda ut vad som har hänt. Och boken är skriven av en författare som heter Karin Alvtegen. Hon har skrivit många thrillers och deckare, alltså kriminalromaner. Det handlar om ett brott som har hänt, och så får man pusselbitar av information. Och till slut så vet man vem som har gjort brottet och varför. Ja. Som sagt, och det är själva boken Saknad av Karin Alvtegen. Och boken, jag hoppas att ni har fått tag i den. Så här ser en variant ut. Sen finns det finns olika utseenden. Och det här är ju inbunden med så här tjock pärm. Det finns pocket som har tunnare pärm. Och sen kan man låna den också som digital bok. Faktiskt på biblioteket jag ska visa. Om ni går till stadsbiblioteket i Uppsala så kan ni låna böcker digitalt. Och sen finns det en app till mobiltelefoner som heter Biblio. Ni ser den symbolen. Så ser appen ut. Och den heter Biblio. Ja, det syns inte. Den finns till Android och den finns till iPhone. Så att om man inte har tillgång till pappersvarianten så kan man ha den på Biblio. I Biblio så finns det inte sidor, men det finns kapitel. Kapitlen är numrerade. Så jag tänkte bara, jag läser upp vad varje del innehåller vilka sidor och vilka kapitel som ingår i varje del. Så nu den första delen som är till på tisdag. Till del 1 så ska ni ha läst från och med sidan 7. Till och med sidan 37. Och om ni har appen så är det kapitel 1 till och med kapitel 7. Del 2. Det är sidan 38 till 86. Kapitel 8 till och med 18. Så att del 1 till och med sidan 37 eller kapitel 7 är det första seminariet. Till det andra så ska ni ha läst till och med kapitel 18 eller sidan 86. Del 3, då är det till och med sidan 122 eller kapitel 30. Del 4 är till och med sidan 164. Kapitel 31 till och med 38. Del 5, det är från och med sidan 165 till 203. Och det är kapitel 39 till och med 46. Och det seminariet kommer ni ha tillsammans med det kommer ni ha tillsammans med Cecilia. Från och med del 5. Och del 6 är från och med sidan 204 till 222. Det är kapitel 47 till 52. Del 7, det är sidan 223 till och med 246. Och det är kapitel 53 till och med 57. Och den sista delen, del 8,
Det är från och med sidan 247 till och med 272, alltså den sista sidan. Och kapitel 58 till och med 63. Och ja, jag ska lägga upp den här listan. Jag ska skriva den. Jag har bara antecknat den på papper än så länge. Jag ska skriva den listan på Learnify på en gång. Alltså, eftersom jag har informationen samlad redan här. Och sen kommer jag lägga upp handledningen. Handledningen är den här listan tillsammans med frågor och lite information om boken. Så att den kommer ligga under information idag. Men som sagt, det behövs lite redigering av frågorna. Ja. Så ser det ut. Är det någon som har någon mer fråga så här? En bild på boken. Det här är ju en variant av boken. Nu gör jag så här. Att jag använder Google. Och letar reda på. Vad heter det? Saknar. Original. Så ni ser att det finns böcker som ser ut lite olika. Båda de två är den boken, fast med ett annat utseende. Det kanske finns andra varianter. Den där blåa där är också boken. Det är tredje, så det finns olika varianter. Den där är en DVD, så att det är inte boken. Men ni ser att det finns i alla fall tre. Och jag tror att det finns en fjärde variant också av pocketbok. Så att de kan se lite olika ut på omslaget. Men om det är en bok som heter Saknad av Karin Alvtegen, så är det den här boken. Ja, men om det inte är någon mer fråga nu, så önskar jag lycka till. Och jag kommer skicka ut en, och nu när vi kommer ha seminarium, så kommer jag skicka mail till er alla. Så ni kommer få ett mail med en länk och en tid. Jag kommer nog att ha två olika möten, så att jag har två olika tider. Så att ni tittar vad det står i meddelandet. Vilken tid ska vara tillgänglig. Och så kanske att man har lite lugn och ro på tisdag. Så att man kan sitta och prata om boken. Då så. Då säger jag tack så mycket. Och vi ses. Hej då!